Ja, som vanligt. Ja, som vanligt. Nu är det fredag. Som vanligt är det fredag Som vanligt är det, vanligt är det fredag i dessa fantastiska statistiska tider. Alltså. Mm. Det är ju helt otroligt vad det, konstigt det kan bli. alltså. Mm. Men det går jättebra på Facebook, alltså. för att inte tala om alla... Gamla mys som blir våldsamt populära helt plötsligt. Favoriter i repris. Ja eller hur. Ändå tycker jag vi säga mest samma saker hela tiden. Det är väl därför de gamla blir så populära här nu. Ja. Man kan lyssna på de nya som ja, Men man tror ju att de här nya ska vara liksom ha lite mer att titta än de gamla. Men det börjar ju faktiskt... De måste ju vara någon månad eller så innan de kommer till sig riktigt. Då, men då ökar de många gånger alltså. Mm. Det är speciellt alltså. Ja, det är det faktiskt. Mm. Ja, det är nog lurt med det där tror jag. Faktiskt. Ja, inte utan att. Inte utan att. Nej, nej, nej. Ja... Kära vänner, det är dags för ett fredagsmys. Ja, det är den 24 maj 2024. Och ja, vad ska vi säga? Vi säger väl att det är dags det kan... för... Sms! Ett... Åh, <mys> <mys> oh, du skräms. <laughs> Vi kan även säga att min son fyller år imorgon. Ja, men se där ja. ja jag min son tävlar på Nordiska mästerskapen i judo imorgon faktiskt. I Sundsvall. Det är den här helgen, ja. Ja. Mm. Ja, ja. Men du är ju två söner. Jag har bara en. Ja, ja. ja. Mm, ja. Den andra klättrar mest på, på konstiga vägar nu för tiden. Ja. Jaha, han har börjat med det ännu? Okay. Ja, ja, han var tvungen att ta upp det igen. Ja. Det kan man förstå. För det var bra, jakt, bra. jaktmarker där, man får väl inte klättra efter sig. <laughs> jag <laughs> <laughs> Jävla unge. <skratt> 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 ja, ja, jag har också varit i den här åldern. <laughs> det kan jag omöjligtvis tänka mig. Ja, jo, jo, det var så en gång faktiskt. <laughs> att dinosaurierna gick runt på jorden innan de förvandlades till fossila bränslen. <laughs> Du vet jag <här> Men du, hur gick det till egentligen när de här fossila bränslena gick omkring på marken så där och trillade rakt ner genom havet då liksom på något vis? Var det is där då de gick först? <här> det är lite oklart men ja, jag vet inte riktigt faktiskt ärligt talat. Du får fråga Rocky fällande, ja, ja, jag får, gärna, jag får gärna. Ja, och vi kan väl börja med att säga tack då. Det tycker jag absolut vi kan göra. Fantastiska tack insatser. Allihop. Fantastiska mm. insatser. Och eh, ja, vad ska vi säga? Det, det, det är lätt att segla medvind alltså. Det är det ju. Mm. Det är det faktiskt. Lätt att befolkning också. Mm. Du, eh, tack för gåvor på Swish och Patreon ska vi säga. Absolut alltså. Och tack för att ni fördjupade på Karl. Norberg.se och tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Ni anar inte vad det här betyder nu ni gör. Det är faktiskt mycket större än vad man eh, faktiskt kan tänka sig. Det är så stort så jag försöker undvika att tänka på en stort ja, det. Ja, men lite så är det, är det ju faktiskt. Det ah, måste ah, jag man, säga. Alltså, fan, det, är ju... det är ju lätt att bli paralyserad. Med. Ja, men vad fan alltså. Man tänkte man väl liksom. Ja, man gör det man ska och sen kommer någon annan att ta hand om det här. Det visar sig än det kan. det kan bli på fler sätt än det helt enkelt. Ja, men så va? Ja, faktiskt. Mycket ja. speciellt. Du, en Mistralbåt säger jag på bilden här. Ja, det är jag med, för jag är också på din sida. Ja. Mm. Det är en sån där fransk sak. Ja. Kommer du st storm bakom den här? Ja det är väl tillverkat egentligen? Nej det är franskt. Det är franskt tillverkat, franskt tillverkat men avpassat då enligt specifikationer för ryska helikoptrar. Ja så var det, just ah. det ja. Hur som helst de här båtarna gick vidare ner till Egypten i alla fall och Egypten fick lov att köpa helikoptrar av Ryssland sen. Mm. Och Egypten ligger där det ligger. Utgivning. Så man kan ju säga att det liksom blev lite som det skulle? Troligtvis ja. Mm. Det var nog snart som hade tänkt att det skulle bli så. Jag tror inte det var Djupa staten. Ja, mistral bli. heter den där båten i alla fall. Mistralklassen heter den. Mistralbåten, mm. ja, ja, Två stycken är det. Mm. Det är ju lagom för en rejäl insatsstyrka med andra ord. Då. Mm. Ja, de kan ju transportera lite folk och några helikoptrar. Mm. Ja. Bra grej att tänka på just nu faktiskt tror jag. Afrika är lite på tapeten. Ja, delar på tiden. Ja det har det ju alltid varit. Jag tänkte mig för Frankrikes vidkommande och deras kolonialväldes Sessioner Jag tror att det där kan vara bra alltså. Nu. Mm. Ja, vilket i sin tur då kanske ja, ger en fingervisning om att Frankrike kanske har inte riktigt spelat den roll de utger sig för att spela. Det kan ha varit överenskommet det här att så planerat. Faktiskt. Mm. Ja. Det är väl inte utan att man hoppas lite grann att det är på det sättet. Ja, det är synd om fransmännen. Ja. Mm. Ja. ja, och Elon Musk i stora. Om mm. AI, ingen av oss kommer att ha ett jobb. Artificiell intelligens kommer troligen att ta alla våra jobb och, och alla svåra jobb. Och det, men det behöver inte vara dåligt med det. Det säger entreprenören Elon Musk vid en techkonferens enligt CNN. Tesla-chefen tror att arbeten i framtiden kommer att vara frivilliga och den som vill eh, kan ha det som en sorts hobby. Man kan ju inte gå ut och såga ner träd bara för att man tycker det är roligt att såga motorsåg. det går inte. Nej, jag riktigt. Ska ja. ska nog inte ha det. Där. Jag, måste, jag, jag... jag måste ha någonting att göra. Alltså, jag tycker Det vore våldsamt intressant alltså, med den, den socialpsykologiska konstitutionen hos den svenska medborgarna i allmänhet just nu. Det skulle jag säga var riktigt misslyckat. Mm. De skulle klättra på väggarna efter en kort tid. Troligtvis om de inte har en trädgård att gå ut och putsa på. Eller något, men... Ja, till exempel. Men grejen är att alltså, jag, jag håller med Masker. Där. Ja. Han, är nu, han drar till ingen om att mm. Jo, jag vill lite översyn och sånt där så mm. det kommer finnas saker att göra. Men... men ja. eh, han har inte fel i så, och hon mm. inte. och det här måste man faktiskt fundera lite grann på. Och precis som du säger, också, den här svenska befolkningen... Liksom, den som inte jobbar ska inte äta. Ja, ja. Det blir ju roligt i en AI-värld. <laughs> mm, mm, mm. <laughs> och vi är ju så stolta över vår arbetsmoral här uppe också. Ja, skillnad från alla ja, låta ja, jävla ja, utlänningar. Ja. Mm. Ja. I med ja. snus och svenska så ska jag bygga en järnväg till helvetet. Ja. Ja. ja, det där är ju lite speciellt alltså. Mm. En sak jag tycker är lite rolig också, det, är alltså, det har man hört det här, basinkomst, det har vi ju hört nu i många mm. år som helst. Men mm. säger alltså, liksom, när vi ska inte ha någon jävla basinkomst, vi ska ha en hög inkomst allihop. Ja, <laughs> ja visst, fine. Mm. Gör allihop till miljonären så kommer de flesta att fatta att det spelar ju fan ingen större roll. Faktiskt. Nej. Mm. Det är ju när rikeslott upptäcker pengar upptäcka inga ringa värden. Så... Ja, jo precis det är ju det. Så får mm. de göra alla rika då tills de fattar jävla... <laughs> ja, <laughs> men lite grann steg. så alltså. Ja. ja. Men ja. rikedom mäts ju bara relativt mot andra. Det mm. är hela... Dag. I Ryssland har eh, presstalesmannen Peskov varit i farten här och kommenterat de nya häktningarna på försvarsministeriet och sa att det inte var tal om någon kampanj. Det är ett ständigt pågående arbete kort sagt alltså. Och han väger upp ja, bra... Jag, ja, jag läste en artikel i Omni ser du. Att, eh, det är ett mönster är det. Ja, Putin, ja, Putin känner sig... Eh, oh, nu. No. Nej, nej tvärtom, tvärtom, tvärtom. Det är den här offensiven i Ukraina nu som gör att han känner som självförtroende att han kan kicka Aha. ut dem. Ja. Mm. ja. Så nu Och, vet du. Ja, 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 precis. Presidentens pressekreterare vägrar att prata om detaljer i alla fall med hänvisning till bristande, bristande auktoritet. Peskov kallade Norges restriktioner för ryska turister för ett exklusivt diskriminerande beslut som inte kan gå obesvarat. Nej, Ja. Kreml beklagar att Oslo har valt vägen för försämrade bilaterala förbindelser som redan inte lyser av kvalitet. Nej, det kan man ju säga. Norges sak är väl vår sak? Ja, det kan man säga. Om det kommande valet i Storbritannien, alla brittiska politiska krafter är fientliga mot Ryssland. Val är en intern angelägenhet i landet. Inga vapen som pumpas in i Kievregimen kan förändra förloppet för specialoperationen. Fortsätter ryska, den ryska militären. De kan sin sak alltså. Moskva är intresserade av att utveckla ömsesidigt fördelaktiga relationer med alla afrikanska länder, inklusive Tchad där den nya presidenten tillträder. Kontakter i frågan om fångutbyte måste utföras i total tystnad. Det är det enda sättet att de blir effektiva. Putin och kungen av Bahrain kommer att hålla förhandlingar. Igår höll de det alltså. Ja. Och, och först smalt och sen i form av delegationer. Då. Mm. Ja det verkar ju gå som på... Ja på räls. Ja det verkar gå som de har tänkt faktiskt, det borta i höst. Ja men det verkar ju det. Ja. ja. Och, och, och de här arkiven, FSBs arkiv verkar ju vara lite... Mm. Ja. Så, inte på vid gavel ja, nu, fast... nu kommer det alltså arkivuppgifter då från, från Ryssland, det är klart som det mm. fanns Som ja. visar då att när, när Berlin intogs av de allierade Ja. så sattes det igång en terror mot befolkningen utan dess like. Men, mm. ja, de fick stryk, och de blev våldtagna och de blev rånade. Och de... Mm. Precis. Mm. Tänk, ja. Alltså. Ja, tänk, vad konstigt. Ja, ja. Och, och Peter Eriksson reflekterar lite över det där och, och, och tycker att det känns som att liknande skit av nyare datum kommer att dyka upp. Alltså, det här var nog bara ett smakprov. kanske en liksom... Ja, en fingervisning. Tyvärr. Då. Ja, eller kanske inte ändå. Va? Ja, det är väl inte tyvärr att det kommer fram om det nu försiggått liksom. Men att äh. för det försiggått är fan tyvärr. Va? Ja, Men har det för sig gott, så måste det fram. Hur alltså. ja, ja, fan ja. annars kan jag göra något åt mm. Nej, nej, det är sant så. Alltså. Det är ju så. Ja. och och president Putin har tillåtit användning av amerikanska tillgångar i Ryssland för att kompensera för skador för beslagtagandet av ryska tillgångar i USA. Och han har underteck det. undertecknat ett dekret om förfarandet för att kompensera Ryssland och Ryska federationens centralbank för USAs fientliga handlingar. Presidenten instruerar minister ministerkabinettet att inrätta ett särskilt förfarande för ersättning för skador som orsakas rys Ryska federationen på grund av USAs agerande. Och eh, ja, han fastslog att upphovsrättsinnehavare från Ryska federationen skulle kunna stämma enligt rysk lag. Och den står ju över internationell lag enligt Ryssland. Då, som, mm. och, och ja, att fastställa felaktigt beslag av egendom av USA. Ja, och arresteringen av försvarsministeriet för statlig försvarsupphandlingar är samtidigt alltså och andra högt uppsatta tjänstemän vid försvarsministeriet äger rum nu i Moskva samtidigt alltså. Kan det vara så att de här grejerna man snor nu i Ryssland då har på vis en koppling till de här uh, ryssarna som nu omhändertas? Skulle kunna vara så. Ja, jag tror det, det. det behöver inte vara så, det vet vi inte än alltså. Men, äh, men det skulle kunna vara Man så. Kan nog... Ja, det skulle kunna vara så. Man kan nog också utgå ifrån att om det nu är så så lär vi kanske att vara reda på det. Faktiskt. Ja, det är bra. Det mm, tror det. Mm. Mm. Det är känt att FSB utredarna från undersökningskommittén fängslade Vladimir Werther är chef för statliga försvarsinköpsavdelningen i Moskva-regionen på hans arbetsplats i eftermiddag, som var igår där. Han åtalas för bedrägeri i särskilt stor omfattning, bland annat för att ha tagit emot mutor i form av hus och bilar. En militärtjänsteman hade lurat statliga anbud för försvarsårare och anlitat företag med anknytning till honom för att göra det här. Det verkar ju vara rena soppan det där. Mm. Tror du det är organiserat? Det tror jag och jag tror dessutom att det som är där borta är en mild västanfläkt jämfört med hur det är i väst inom de kretsarna. Mm, det tror jag också. Och det är beroende på att Ryssland har rensat länge i sitt mm. land och det här är slutrensningen. Ja. Slut, det är ju som Medvedev med säger, där arbetet mot korruption tar ju aldrig slut. Va? Men... Mm. Det är inte det sista de ställer ut här nu i resan. Nej, nej inte. Det. Det, det är det Det är så. lite högst upp faktiskt. Det är lite högst upp faktiskt. Det finns inte så många lager ovanför. Nej. Men så kan det, man säga. Jag, tror jag. Det är nog mm. bra. Ja, med anledning då i med bakgrund mot Vladimir eh, Putins förhandlingar med kungen av Bahrain, Hamad bin Isa al-Khalifa skriver publikationen att dessa länders ekonomiska partnerskap går framåt. Bahrain och Ryssland samarbetar inom områden, områdena aluminium och flyg. Undrar om det har med Kuba att göra? Kanske. Mm. Ja, vattenavsaltning, energi, olja, gas, transport, jordbruk, vetenskap, utbildning, apotek och elektronik. Ja. Tänk alltså. Ja. Ja, Kungarikets strategiska läge som en port i Persiska vikens marknad ökades dess investeringsattraktionskraft för Ryska federationen, konstaterar författarna. Det var ju trevligt när de upp på möten i små ja, förgyllda rum och såna här grejer. Mm. Ja, konstigt. Och Kina blockerade Taiwan fullständigt med krigsfartyg under den här övningen då, joint sword. 2024. Idag är det varmt igen, Conor. Ja, det är inte så. Det är ganska behagligt här faktiskt. No. Ja. ja. Det var ju konstigt det här alltihopa. Och Boris Johnson träffade ukrainska miliser alltså från neo, neonazi-Azov. Ja, vad ja. jag för Jag läste i napp till det att Ja, Ryssarna var inte helt nöjda. Det var oss också folk i England nu och hälsade på. Och de fick ju applåder i parlamentet. Och grejer. Aha. Ja. Undrar om det är meningen att det ska bli så? Nej, det kan jag inte tänka mig. Tror du det finns gammel mög och skit i den brittiska... Frågan är om det finns något annat än gammel mög och skit. I den brittiska aristokratin, ja det kan man ja, fråga sig faktiskt. Här, här har vi den, Russia Today igår. Han alltså, Russia reacts to UK MPs applauding Ukrainian Ukraina neonazis. Mm. A, de a, de a delegation from Kievs ultranationalist Azov unit received mm. a warm welcome mm. in London this week. Ja. Nej det är väl optiskt oh, så det räcker och blöver över tycker jag. Ja jag vet är... inte, det var väl någonting mer... med han Edvard på sina flotta inga axlar och så vidare. Det är lite koba där där. Lite nazism. Och... Mm. Mm, ja. Lite prinsessbröllop. Ja. Det är inte helt omöjligt kanske att eh, lille Jonsson vet, vet om det här. Lille Boris. Jag tänker om det så är så. Mm. Jag tror Boris vet inte mindre om vad han gör än vad de här Azovgubbarna i alla fall. Nej, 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 nej precis. <laughs> så, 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 så är det. Ja. Det är nästan lite pinsamt att han är där faktiskt skulle jag säga. Man skäms, lite, man och måste... man skäms lite och deras vägnar. Det är som det är och han gör vad han måste göra. Ja det är jo, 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 jo inget snack men ändå alltså. Mm. Det är mycket som är pinsamt. Jag vill man skämmas för andra så finns det fan människor att skämmas för. Det är... Ja, ja, herregud ja. Mm. Men jag är inte mycket för det. Jag föredrar att skämmas för mig själv. Ja. Banken tror på Torsten Janssons Los Angeles-satsning. Dagens PS där då. Och, och han hade väl kompisar, han var inte, han ihop med, eller polare med den här Röven i räven, Räven rö, röven, eller Räven raskar över isen va? Var det inte det? Det kan jag. Man ju, det vet inte jag. Jo men det var nog flygplan och grejer där det. Så... Ja. det var ja, det väl sådana där grejer. Det är ringer inga klockor då Jo men det är nog hon ihop med den Messing. Kompis med Margot då. Ja ah, ja, nu är jag med. Mm. Ja det kostar och hela det där. Ja, ja, ja precis. ja. ja. Och, och, sen, dessutom är det ingen jävla skitbank vilken som helst. Utan det är Nej. Ålandsbanken och den ägdes ju av den här kungen av Åland. Då finns det barnhem i andra änden. tror jag. Så är det. Mm. Det finns mycket i andra änden när det gäller Åland. Ja. Ja. från barnhem till gamla barken. Ja. Ja, Birre Palm hon säger det samma, samma, samma. Men jag tror nog det är en stillsam patriotism bara. Ja, det tror jag också. Jag håller med. Det har du helt det, rätt det, i Birre. Det. Det. Du har, helt, ah, rätt. Du har ah. helt rätt i det Birre. Ja, ah. mm. då har hon en liten blinkgubbe där också. Ja, en annan eh, ja, som tycker om att blinka med bruna ögat Men det är ju Ebba Busch då alltså. Mm. Fler gruvor det är nödvändigt alltså, säger hon. Och, och jag vet inte, om, om, tänk bara så här om ska enskilda vinstmaximeringsintressen gräva upp och skeppa iväg hela landet, vad ska vi bo på då? då? just. Ja, och jag menar hallå, eller en konsumtionsekonomi ek med tillväxtkrav också, jag tror fan det behövs fler gruvor. Och mm. precis som du säger, vad fan ska vi bo på sen då? När vi har gruvat ut hela planeten. Ja. planeten. Ja. Du har ju var Det är så dumt. Oh. Men det, det är bra, det här för svensken i gemen har väl sällan haft några större problem när det har hjälpt gruvor i Chile eller vad fan som helst. Nej, nej, nej. Det har inte varit några Men när ja. man ska hit, och det blir ett jävla liv. Men allrätt inte det jag tycker också. Men... Alltså dubbelmoralen och hyckla hyckleriet, det är så vedervärdigt i det, det ja. landet som man kan spy på det. Meteorologen Holmgren han är oroad över risken för otyglad kapitalism. Jag vet inte vad man ska säga, det har aldrig funnits någon kapitalism heller, lika lite som har funnits höger och vänster. Så är det ju, det har funnits i en valutaregim. Ja. Mm. Och, och det verkar ju vara som att Donald Trump, han är fullkomligt besatt av att och skrota den här valutaregimen. Han verkar inte helt nöjd med den. Mm. Du tror du det känns att vara expert på valutaregimen? <laughs> jag är glad att inte jag är det. det känns... Att... Är jag ju på sätt och vis. Jag kan fan mer om valutaregimen än, än många andra. Så ja, ja, Men jag har, inte, jag har inga papper på mig. Nej, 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 det är klart. Och Nigel Farage, det... då? Han kan skilja huvudsak från bisak. Alltså. Okay. Ja, och han tycker att valet i USA är mycket, mycket viktigare än vad valet i England. Ja. Mm, ja. det gör han. Och jag håller med ja. ja, Det gör jag också. Det är lite grann som mm. jag brukar säga om här i Sverige. Det kommer att slå in. Det här med valen i USA, inte minst valet mm. 2020, kommer att slå in. här. Ingenting, du behöver inte oroa dig för det. Det kommer att bli så helt enkelt. Ja, ja. Det är ja. inget att bena och bö det... mm. Ja, nej, det är klart. Ja. Enligt Farage är det brittiska valet betydelsefullt men anser att valet i USA är viktigare på den globala scenen. Ja, till och med viktigare för England skulle jag säga. Ja, ja, ja. Mm. Det är det viktigaste valet i hela världen, för hela världen. Mm. Just nu, faktiskt. Ja. Det är det faktiskt. Jaha och naturligtvis då i det här med genetikens förtrollande värld alltså. Mm. Nya åtgärder föreslås efter spermiestölder i Halmstad. Ja, och det här har de inte satt i system alls. Nej, nej det är bara Halmstad de har gjort det och bara tre gånger dessutom. Ja. Mm. Ja men då vet, vet vi inte. det. Ja. Då vet vi det ja. ja. faktiskt. Och nu sen... har de dessutom nya åtgärder mot det mm. Ja. Och i Omni idag så står det så här att SAK, Svenska afghan säger upp tusentals i Afghanistan. Ovis framtid. Ja. Och man Och står... De har varit där ända sedan 1982. va? Det uh, startade tror jag. Och sen kom... ah, nej, det är det så att Jag kommer inte ihåg nu. Jo, 82 ja. ja. De har kontinuerligt Lite. varit på plats, plats i Afghanistan. sedan 82. Alltså, ja, mm. Bild, bildades eller grundades 80. Och ja, varit där. Sedan 82. Mm. Det är alltså 42. Ja, och det är 8000 som jobbar där på den här firman, eller vad vi så kalla den för, då, mm. i Afghanistan. Mm. Du, och, och Det här grundandet då liksom, det grundades efter att dåvarande Sovjetunionen invaderade Afghanistan. Och, och SAK fick snabbt ett par hundra medlemmar uppmärksammat i media. Bland annat i tv-programmet Magasinet med Jan Giu som programledare. Genom insändare till tidningar, insamlingar och brevutskick samlade organisationen ihop pengar för humanitär hjälp till afghanska folket. En av grundarna var Anders Forsberg som efter ett par år blev SAKs första anställda. Och Mycket förtroende, Ivan. Ja men precis alltså, och Jag tog ju naturligtvis fasta på det här lite grann då, och eh, tittade på, på SAK.se och nästan all opiumodling är borta nu med det här 2023 då till exempel. Och, men det har varit ganska från 82 kan man säga att det har odlats rätt frodigt. Det är så faktiskt. Det var ett litet stopp där då när tog makten men sen invaderade USA igen. Alltså. Så återgick de till normala. Ja precis. Yeah, business as usual blev det ja. mm. Tror du det här tillbakadragandet från Afghanistan som fick ske så där klumpigt. Ja, mm. nej, jag tänkte mera på det där liksom, för det var ju tydligen bråttom då. Ja, det, ja, men det var, ju det var ju en väldigt fin optik tycker jag. Mm. Ja, men, men, men jag tänkte mm. det här narkotikahandeln, det kanske blir fruktansvärt lidande av det där. Det är väl inte helt omöjligt faktiskt. Mm. nu är det ju bara 10 procent av narkotikahandeln kvar därifrån. Okej. Okay. Mm. Och förut så, så, så stod den alltså åt för 80 procent av mm. världshandeln. Tänk vad lätt det verkar ha varit att fixa det. Det ja. var bara att dra sig därifrån snabbt och kvickt så ja. rasade hela skiten. Märkligt det där. Ja Urban säger att han har blivit allergisk mot bistånd för det här. Det, fan, det här jävla SAK då eller Svenska afghan den finansierade av SIDA bland annat. Nej. Jo. Det var ju helt oväntat. Ja. Faktiskt. Ja nu blev jag... För tur jag satt ner alltså. Jag ramlade bakom mm. kul. Ja. ja. jag vet inte det, det, det är ju liksom... Mm. Oh, och de får ju sparka Nej, det massor med folk. Tänk om vi kunde bli av med alla mutorganisationer. Ja, det står väl det i rubriken här. SAK säger upp tusentals i Afghanistan. Ovis framtid. Ja, kan man nog säga. Alltså, oviss är det mycket av. Jag menar, de skulle inte jobba i Afghanistan heller då. Ja, men alltså. jag, jag tror att det finns en viss poäng med det här nu. Att de gör det precis som de gör. Oh ja. Mm. Oh ja. Och sen kommer något jättekonstigt. NATO beställde krypterad kommunikation av Sectra alltså. Och, och Sectra tiger. Mm. Och, och NATO har använt Sectras lösningar för avlyssningssäker kommunikation i många år. Vi har samarbetat med alliansen i över 20 år, säger Jerome de Muljink. Settra är kanske som så, och de har alltid varit kompatibla med Nato. Ja, jag vet inte. Jag slog upp det där och konstaterade att aktieägaren Shannon AB är ett bolag som ägs av två stycken, Torbjörn Kronander och Olof Brauer. Båda måste ju nog känna till det här med telekominfrastrukturens betydelse, och känsla av i och för sig. Men, ja. Med lösningar och tjänster för medicinsk bildbehandling och så vidare. Så bra, bra. Mm. Och över sjukhus ja, effektivisera saker och kritiska funktioner för myndigheter och försvarsstyrkor i Europa för att skydda samhällets känsligaste information. Alltså. Och det är alltså ett svenskt företag som grundades 78 och håller på med medicinteknik och krypterade kommunikationssystem. 78? Och... Mm. Det var samma år som Marcus. Utan... Mm. Mm. Okay. Mm. Och, och Under räkenskapsåret hade företaget en nettomsättning på 1,6 miljarder. och Det är registrerat och häpnadsväckande nog på NasdaqOMX alltså, i Stockholm. Och, och Företaget kommer från Linköping i Sverige då, där deras huvudkontor finns. Och, och, och Det är ett av de större teknikföretagen i staden och har nära kopplingar till Linköpings universitet faktiskt, där företaget startades. Där finns den här Antonio numera. Vem? Antörn, hon som fanns på en liten avlyssning där med... Hon som visste att de begick lagöverträdelser när de eh, skulle ha kameror på de gamla istället på ja, å, åldringsvården ja, ja. istället för någon som ja. skulle ta hand om dem. Mm. Det är ju bara, det är inte så länge sedan. Nej, nej. Mm. Och hon jobbar... Men var bra! <laughs> ja precis alltså. Mm. Hon blir ny då, universitetsdirektör vid Linköpings universitet och jobbar för närvarande som regiondirektör i region Dalarna och har tidigare haft flera chefsbefattningar i Östergötland bland annat som kommundirektör i både Norrköping och Söderköping. Denna eminenta förmåga ska nu... Ja, alltså jag känns, känns lite som att det är upplagt för det ska bli liksom struligt helt enkelt. Ja, det är väl inget som kan gå fel här. Nej. Det. Vad det jag vet inte. Mm. Vi, vi får se. Vi önskar i alla fall lycka till. Ja, men det kan vi göra. Det kan man göra. Mm. Absolut. Pliktrådet ryter ifrån om värnpliktigas ersättning. Och de kräver Sverige, mer... Sverige, ja. Sver... ja, De värnpliktiga kräver mer motivation. alltså och Med det inbegripet då, och då får de bara mer pengar så stiger motivationen. Ja, men, så är det Mm. Ge dem en miljon på skaff för per man så anfaller de Ryssland med bara händer och stryper Stalin själv. Ja. Fast den har inte död. Ja. Och vi Nej, det är ett och... Det är, svenskt, det är, ja, det är ju knappt värt att kommentera egentligen. Alltså, det är Nej, så, så, så jävla ynkligt dumt. Så att, men det är klart att... Det är väl därför det kommer också. Ja, att det, ska det är väl så. Ja. Ja. Jag hoppas det är därför och inte av någon annan anledning för då, då är det snedseglande. Är... Ja, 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 ja. Och Netanyahu han tycker inte att eh, Joe Biden är någon höjdare alltså? Nej, Nej. Nej. Ja, och, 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 de, och de här anklagelserna om krigsförbrytelserna vill han inte veta av helt enkelt. Nej. Nej. Och han gör ju några jag... jävla liknelser också där. Han gör ju det, vet du. Han mm. alltså, säger alltså, ju helt enkelt... Att anklaga han för det där som är nu, liksom där nere. det är det som anklagar anklaga George Butch. Och när han säger så, så tänker jag genast... Mm, finns det en djup stat? Mm. Mm. Ja, men så kanske. <laughs> ja. Och på tal om djup och när vi ändå har Bush, här i, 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 i de här bush och Wallenberg... Det är sen gammalt. Det är sen gammalt, ja. Netta ja. vet kanske inte det. Ja, det kanske han inte vet. Du vet ju inte vi om han vet. Nej, det gör vi inte. Så nu har vi en Somvalt. De har plockat bort en kanon där. Och ska krigsfartyg med kanoner till? Ja, de ska... Hypersoniska eller personiska missiler istället. Undrar om det är såna här uh, ryska som passar på den också, tror. Du Det hade förvånat men om det inte hade passat. <laughs> det måste jag fan tillstå. Ja, om de inte är kompatibla med resten av amerikanska flottan så måste de vara kompatibla med nåt annat. Ja Ja. Och har vi en global allians kanske som motverkar djupa mm. så har vi får se. Ja. Och sen kom det en karta och kartor i optik. Kartor bilder. Kartor är verkligen optik. Mm. Själva definitionen av optik. Nästan ja. Lite grann så. Ja. Mm. Och den är ju intressant då. Ja, man kan väl säga att på norra hemosfären på en vanlig karta så är ju länderna överdrivet stora. Och mm. Det ger ju en ganska skev uppfattning om hur världen ser ut faktiskt. Ja, men det kanske är bra för några. kan det vara. Ja, man vet ju inte. Mm. Ja, och Donald Trump han säg, säger att Putin skulle släppa Gershkovich för mig. Och, och, och det verkar ju anmärkningsvärt alltså. Ja. Mm. Och, och ja. Och jag tror inte Putin, eller vad jag, jag tror Trump ljuger heller. Nej, det tror inte jag heller alltså. Ja, han kommer göra det för mig, säger han. Men inte för någon annan. Mm. Och, och Men det vi kommer... kommer inte kasta något? Nej, nej. Det blir gratis, gratis, i gott. Ja. ja, jag vet inte. Och utspelet irriterar Joe Bidens kampanjstab som menar att Trump inte bryr sig ett dugg alltså om Gershkovic och påpekar att presidenten beskrivit amerikanska medier som folkets fiender. Mm. Mm, det har han gjort. Ja, har han gjort. Och jag tänker också på tidigare, vi hade ju Medvedev. Ja. Han såg ju den här fångutvecklingen, det sker bäst i tysthet. Ja. Mm. Kan det vara det som, har han kanske redan gjort det då? Så skulle det kunna vara. Faktiskt. Eller mm. tror jag, han är orange och dum och fattar inte. Man ja. så. Ja. så kan det också vara. Mm. Mm. Ja, jag gissar på att han redan släppt honom. Alltså. Ja. Jag gissar mm. vad otroligt mycket avklarat och färdigt. Och det ska bara spelas ut. Ja. Jaha, och sen kom Carl von Linné där. Och, och... Mm -hmm. Det mm. gjorde han. Och det var, det, det var det mest en sån där, det handlar ju lite om cannabis faktiskt. Ja. Så här, men det var inte min jag delade den igår. Och jag menar, det, det är ju det här med rasbiologi. Ja, det kan man säga. Du ja, levande mm. ja, Och jag undrar vad Lars, vad heter han, Ola Larsmo heter han va? Mm. Mm. Vad säger han om det här med rasbiologi och Linné? Mm. Han vill inte höra talas om Linné när det gäller så. Nej. Nej. Vill han inte. Mm. Jag, hade Jag hade ett hus en gång. eller ja. Skogs-Ekeby mm. hette det vara en, ja, Enligt säteriförordningen 1623 så förlänades det till Lars Skytte av Sätra. Då, då. Och, mm. Som den här går då. Och eh, där kom den här Kanaljen och vistas då under och det gjorde Celsius också under. Ja. De var lian redan då. Här ja, på. lite så där. Alltså. Ja, ja, ja. Faktiskt. Ja. Mm. Ja, det är lite speciellt. Så alltså. kommer Bangladesh in i det här. Det är du som har delat den där. Här för mig. Var det inte det? Ja, alltså Bangla ja visst. Mm. Jag också Bangladesh är ju ganska intressant. Snacka om djupa staten-konstruktion. Det är, ett ja. det är det. världens ja. första faktiskt. Jag menar transportvärlden, naturresursflödet. Äh. Just det, är liksom, inre. det blev ett. Och det, alltså, det hela cirkusen där, det, det, det är ju Indiens självständighet. Och det drar vidare fram till 70-talet, blir Pakistan. Och Bangladesh var ju alltså, det var östra Pakistan. Ja. Och Västra, de ligger på varsin sida av Midlien, och var samma land. Och, så det blir, så det blir fri. och det har med kalla kriget att göra också. Mm. Ja. Det finns en del att sätta sig in där om man vill. Sen har du ju den här linjen. linjen. Som ja, ja, ja. mm. Efter någon, någon snubbe där, den ligger ju där också. Jag ville att säga Maginotlinjen, men det är inte riktigt samma sak. Det är, Nej, det är det. mera i Frankrike, om man säger så under första <laughs> världskriget. Men ja. vad heter det nu då? Ja. ja, det, ja. Det finns på internet för alls som ja, se. Ja, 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 det finns en linje mm. där som drogs utav kolonialmakten, engelsmännen. Och... Ja. Ovanligt, Efter... nog, ovanligt nog så var det de som gjorde de där linjerna. Ja, ovanligt nog. Ja. Det mm. var inte indierna som gjorde det. Och det var en jävla massa med... Och sen ligger då, det ju också där, det gränsar även mot Myanmar. Mm. Ja. Och det är även de här eh, rotsyingierna eller vad fasen de heter. Rohingya. Rohingya? Ja. Rohingya de, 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 ja. visst. De är ju också där ja. nere i gränsområdet. Ja. Och sen har vi ju Bangladesh med barnarbete. De hugger upp massa jävla båtar där nere. Och är ett av världens fattigaste länder. Det är hur mm. rikt som helst men det är fattigt som förhandlar där också. Vart tar, du, de... Vart tar pengarna vägen? Vart tar pengarna vägen? Ja. ja det vet det man ju bra, inte riktigt. Ja. Mm. Ja. Men i alla fall för 18 år sedan blir det väl så slutade i alla fall Ericsson att använda barnarbetare där nere. Oj, är det var ju schysst av dem. Ja det var schysst av dem. Så de har aldrig gjort det som Nej. Nej. Nej jag vet inte. du. Jag tycker vi säger det här om och om igen. Från lite olika håll men jag vet inte. Jag har inte sagt något nytt på tio år. <laughs> <laughs> Nej. Det är lite så. Men, men upprepning i alla lärdomars moder. Ja. Det ju egen upplevelse. Jo, så är det ju. Mm. Och, och när det gäller det här med amerikanska missiler då, ja, och skjuta på rysk territorium och sådana grejer alltså. Det är, det är ganska speciellt alltså när jänkarna ställer upp kartor. Här har vi ja. raketer vi kan skjuta på Ryssland. <laughs> Okej, okay. överraskningsattacker är inte aktuellt. Nej. Nej, nej. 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 Och, Ja, och, och, nej, jag vet inte. Det, det är så dumt så. Ja. Och, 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 och Rishis, Sunak mm. säger att de ska ha nytt val den alltså, fjärde mm. juli. Ja jag ja. vet inte. Ja, ja nej, men så verkar det ju bli uppenbarligen. Då. Han har ja. fått kung Charles tillåtelse att upplösa parlamentet. Mm. Alltså. Ja. Och som sagt Farage skiter i det. Ja. 4. ja. 4. juli förresten, det är väl ä, Amerikas ja, precis, alltså. London Bridge falling down äntligen. Så jag kan London säga. Bridge is falling down. Ja. Vladimir Putin gav American Express rätten att frivilligt likvidera sin verksamhet i Ryssland enligt ett dekret publicerat på den officiella hemsidan. Och ja. alltså, så säger de att Putin är elak och har kalla ögon. Det är fan gush, man. Ja. Nej. Ja mm. Jag menar alla, alla som får ett frivilligt mm. val. Bättre än så blir det inte. Mm. Och David Cameron i Tirana. Jag är här för att fira era framgångar. Ja. Jag vet inte. Ni har gjort ett utmärkt jobb i FNs säkerhetsråd och vill tacka er. Ni har gett en mycket tydlig riktning på vad Albanien ska nå när det gäller NATO-alliansen och EU. Sa då chefen för brittisk diplomati, alltså utrikesministern alltså. Mm. Tänk att han är tillbaks. Jag tror inte han vill det. Nej, det tror inte jag heller. Den gamle grisknullaren. Oh, oh, oh. Ja, ja. ja, ja. Mm. Nu ska vi inte sitta här och gotta ja. oss åt andra. Nej! Medierapporter om gripandet av biträdande chefen för ryska försvarsmakten generalstab Vadim Chamarin. Alltså, hur många finns det egentligen som var korrumperade? Var det inte lite grann? eller? Nej det måste vara en fjärde femte med högt Det räcker inte alltså som ja, men som men... vi har hört talas alltså. Nej men jag hade ju, för... ja, i, i hade ju fyra då? i en artikel alltså. Bara... Ja här är en femte. Nej en det här är den an andra idag alltså. Okej, okay. ja, ja. Och, och... <laughs> det är ju ett tiotal åtminstone alltså. Hur länge hade de koll på dem tror du innan de nu? Nej de upptäckte dem nu. Ja, ja, ja. Är det inte så, så det. Och, och så nu öppnar de direkt. Kart, ja, precis. Exakt. Ja, och bara, vilken tur att vi fann dem. Tänker jag. Ja, ja. ja men så. Vad som ja, kanske så. skulle sagt till dem, nu fortsätter vi det här spelet, vi har kartlagt varifrån signalerna kommer till er. Ja. Mm. Det är ju en variant. Det är en annan men, variant. Ja. ja, men ska man göra så så måste man vara smartare än vad Putin är. Mm. det. Ja. Måste man vara lika smart som <laughs> Det var i alla fall känt att Schamarins föregångare Halil Aslanov 20, 2020 alltså, grep i ett fall av bedrägeri och korruption vid leverans av utrustning till de väpnade styrkorna. Ja, jag det konstigt alltså. Ja, det står, jag läste lite om det. Den liran tydligen. Var, den hade de hittat med fan, åh, det över 70 miljoner dollar. Ja, bara? <laughs> Ja, det är ju en liten slant ändå. Ja. Mm. Sen, vad, är, oh, fan, vad, vad fan ska de mer? Vad, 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 vad för ska man med 70 miljoner dollar? Ja, 700 miljoner spänn. spänn. Jag vet fan inte. Nej, det går. Ja. Ja, ja, men det verkar rigga där hemma också tror jag. Inte bara där, utan det verkar vara så att korv -Johan och, och Jimpan har någonting att, att berätta, men de inte vill riktigt. riktigt. Alltså. Mm. Mm, men de gör det ändå, på något sätt. Mm, de skulle debattera... Det det? Ja, Korv-Johan har ju varit politiker ganska länge? Va? Ja ja. Jimpan har ju varit politiker. i Han har aldrig varit annat än politiker. Nej, men det är så, va? Och, men, Jag tror att Han har jobbat är... en minut. Alltså. Ja, så kan det Ente, skulle inte de vara medvetna om att de här mikrofonerna tar upp en sån viskning? Nej, nej, nej. <laughs> nej, vet nej, inte. nej, nej, nej. Så där, där fick vi dem med byxorna nere. Jajamensan, jajamensan. Det är inget det är planerat. Den inget som inga byxor planera. har, han får gå med rumpan bar. Ja. Oh. <laughs> Men fan bara, det sticker ut korvar ur röven. av båda liksom. Mm. Ja, ja. ja, Johan Persson måste gå till historien som den politiker med minst ryggrad någonsin i vårt land, säger Tobias nej. Bodin. Eh, Socialdemokraterna. Nej, det tror vi inte på. Nej. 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 <laughs> Under partiledardebatten idag skulle Johan Pehrson ta en replik på Jimmy Åkesson och Sverigedemokraterna alltså innan han gjorde det viskan diskret lite mer shafts först vilket mikrofonerna fångade upp uh, ja jag fick och det är det, den. Den jag fick det det första tecknet vi vänta jag vänta ser vänta på tåget från Ja men vänta här jag fick den här filmen alltså jag kan inte fatta ens jag såg när den där skulle gå var den där debatten så alltså, jag fick filmen alltså sekunder efter alltså mm och det var det löjligaste jag sett liksom. Ja, i, i helvete liksom. Det, jag, det, är det är ju så jävla barnsligt så det liknar ju för fan ingenting. Liksom. Kom igen nu för fan. Du ja. sågla Jimpas Jimpans med vänstern? Han bara ja. yeah. Ja. Alltså helvete. Ja, så jag gör delar inte den faktiskt då. Det var en att en en dagen efter men i alla fall. Ja, jag är jävla beigt alltså tycker jag nog. Det blev ju jävla ja. ståhej i alla fall. Så den, ja. den uppmärksamheten... Nu säger man att det här är ju uppgjort mellan Liberalerna och Sverigedemokraterna. Alltså. Och, och ja, och man spe spekulerar om det. Alltså. Och, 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 och om att Liberalernas upprördhet kring TV4s avslöjande om trollfabrikerna bara är spelad. Och, och det kan ju vara så alltså. För, för det kan ju vara så att Liberalerna själva har kanske en och annan eh, på avlöningslistan för att sitta och trolla på nätet. Det skulle kunna vara så faktiskt. Och hur man än vänder och vrider på det så är ingen av de här gökarna tar upp och adresserar fundamenta monetärmekanik, Wallenbergs inflytande i världen. Nej, men om de inte gör det så. Ja, så är de troll. Vill ja. Korvtroll. Ja, korvtroll. Ja, korv Jävla alltså. läss på dem. Så det... Ja visst alltså. Och, och, och Baudin. Men jag är och... ja, men... ännu mer läs faktiskt på den befolkning som fortfarande tar de här jävla gökarna av Ja, ja men det, de, skriva, ja, jo, det är så vi har den re regering vi förtjänar fortfarande. Ja. Sen det. hade vi häromdagen och det har vi idag också. Mm. Eh, och eftersom jag faktiskt aldrig har röstat hela mitt liv så har jag inte rätt att klaga. Eh, jag och många med mig har ju såklart sett hur hård Johan Persson har varit mot Sverigedemokraterna. Mot deras trollfabrik och mot deras anonyma konton säger Baudin då. Och eh, jag ger mig fan på att han heter Bodin egentligen alltså. Men det var ja. inte fint nu. Nej, inte så fängt liksom. ja. Och han fortsätter så här. Jag har varit hård i orden. Men nu visar det sig idag att det här det inte har varit på riktigt. Det här är ett spel och det är uppgört mellan Johan Persson och Jimmy Åkesson och Åkesson. Ja. Ja, jag vet inte. Jag, ska, jag minns en gång när vi åkte med mellan, ja, på Vikbolandet och jag och Markus, så, mm. så diskuterade vi det där liksom, om det verkligen var möjligt att det var en enda debatt eller diskussion, och, och, och särskilt bland de som tv-sändes. Mm. Ja, och några andra finns det väl inte antar jag, för det där är ju bara till för att skapa opinion. Om det överhuvudtaget fanns en enda då, det här är ju tio, över tio år sedan alltså, så, så att det inte var liksom manus och regisserat... Nej, det trodde vi inte. Liksom. Det var inte så. Men nu, I dagens läge så hade man inte varit så tveksam. Men då var det ändå liksom, för tänkte man att det måste ju finnas någon, liksom. någon stackare. Idag behöver man inte vara så orolig för det. Nej, Den tanken har man gett upp för några år sedan faktiskt. sen. Ja, det, ja. det var ju så. någon jävel borde man ha. det. Äh. Ju mer man har satt sig in i det är, desto mer förstår man ju att nej, nej, nej. Du ja. kommer inte upp äh. i systemet om mm. det inte finns hållhakar på där ja. Eh, ja, Tobbe Bodin i alla fall, Tobbe Bodin, han tycker inte att korv har någon ryggrad. Liksom. Och, och, han säger till Aftonbladet att han inte vet hur länge uppgörelser som man misstänker finns mellan L och SD har funnits. Jag skulle inte han känna till det? Har inte de någon här underrättelsetjänst de här partierna? Det hade de förr i alla fall. Jag vet inte. Nej de har lagt ner dem. Vet ja, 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 jag vet inte. Ja. Men igen ja. som sagt var, alltså, inte, inte, inte för att ursäkta någonting men det är det första tecknet på ryggrad jag ser hos en politiker faktiskt. Att de försöker exponera det här som folk reagerar. Mm. Ja. Sen, om han... Gör de av eller inte? Det. Mm, det kan man ändå. Har man bytt namn till bo från Bodin så vet jag inte om man, om man... Ja men jag tänkte mest på korvperson men... Ja men honom ger jag inte. Han sprang ju hela valkampanjen åt korv liksom. Han ja. Ja, gjorde ju det. Ja. Jag vill visa <laughs> någonting. <laughs> och sen går Folklistan och pratade på polikorvar. <laughs> och vi har domare som är uppe på han har köpt det visst Och, och du har, vad heter hon då? Simjanov, eller si, si, hon, ryss, ärte ärt, tanten där. Ja, vi kommer ju till henne där som tycker att de, de kan få fortsätta att dricka Tuborg och äta kött röna, Ja, ja kött ja. ja. Ja, jag funderar allvarligt på att investera i ketchup och senap och ja. Lite rostad luk med korv. man kan ju finnas med Ja. Ja, hela trollbråket mellan SD och L är alltså uppgjort på förhand skriver Socialdemokraternas valgeneral eh, Johan Gösta eh, Brunander på X då. Och jag kan inte hålla med om. Ja, mm. ja. Allt i teater, allt i spel skriver då Miriam Konts och pressekreterare och Socialdemokraterna. Det mm. kan jag också hålla med om. Jag. Nu ja. säger de ju faktiskt sanningen på en det Ja. Ja. Men när de säger det så menar de väl på då att de håller inte på att spela naturligtvis. De är äkta. Sanna. Ja precis. Mm. Paula säger, skickar med ett hjärta och skriver alltid teater. Ja, ja. med Paula. Ja också. Det är inget annat. Det är ett jävla skitskådespel. Ja. Det ser ut Ja. rena förolämpningen för den som har lite förstånd faktiskt. Ja hon är ett ampert fruntimmer och kan säga ifrån sådär. Så det är bra. Ja, då. ja mm. Vi har träffats! Ja, ja. Kina inleder militärövning där Taiwan ska omringas men har de redan kommit fram till att de blev omringade. De blev omringade. Det, ja, det gick ganska fort helt enkelt. Ja. Ja, så får vi se vad som kommer av det. Jag förmodar för att USA kommer att gnälla. Ja men det kommer de att göra. Ja, jag vet inte om så många andra kommer att göra det dock. Se. Och, och sen kom det här en artikel, den är en vecka gammal har för mig. Då. Mm. Ja, Det var i början på rättegången. där. Och, och Det hänger lite ihop, det här med, med, med just det här med alltså. och Det hänger ihop med lite annat också. Och, och, för Det körs jävligt mycket med det här begreppet. Icebox och då gällande Donald Trump mm. i den här rättegången i USA. Ja, visst. Mm. Han sitter liksom i kylen så här så alltså han inte har tid att ägna sig åt. Mm. Så... Frysbox, alltså. Det är icebox, alltså på svenska. Mm. Alltså. På engelska då i militärslang för en isoleringscell i ett fängelse. Under, och, men i Sverige har vi haft det i ett annat sammanhang. Alltså under Peter Wolodarskis första månad som chefredaktör på Dagens Nyheter i mars 13 blev en av hans första uppgifter att eh, presentera en nedbemanning med 80 tjänster. Vad gör du? Jag prasslar. Ja, jag det, med ja men det var bra. Det var 12 medarbetare som placerades i vad som senare skulle komma att kallas för frysboxen då. För att utföra ett arbete som en mellanstadieelev skulle klara. Mm. Wolodarski berättar bland annat om sin upplevelse av den turbulenta tiden i en påskintervju med Resumé och säger att situationen föranleddes av att Dagens Nyheter hamnade i ett läge med total låsning med journalistklubben. Men det är en felaktig beskrivning enligt DNs journalistklubb. Då. Om man går till förhandlingsprotokollet så ville företaget inget annat än att skapa en frysbox för vissa utpekade medarbetare. Företaget ville inte diskutera andra alternativ, omplaceringar eller pensionslösningar, skriver styrelsen i ett mejl till Resumé och förtydligar vidare att klubben inte hade något med själva införandet av frysboxen att göra. Och så minns vi det. Och sen så Putins besök i Peking var det första officiella statsbesöket för presidenten som han gjorde sedan han blev omvald, alltså i ett riggat val. Det var ju förra veckan. Från ryskt håll har det kommunicerats att man har kommit överens med Kina och ledaren Xi Jinping om ett nytt energiavtal. Men USAs tidigare president och presidentkandidat i hösten Donald Trump, tror att något annat diskuteras. och, och De är just nu tillsammans, och Donald Trump på den här rättegången då, och, och jobbar på olika planer. Då. I slutändan planerar de att göra skada, säger han till, eller sa han då, till Fox News utanför rättssalen i New York. Trump befinner sig mitt i en rättegång där han står åtalad för bokföringsbrott och det är de här haschmannen till, eh, ja, till Stormy Daniels och så vidare med Cohen och det här som vi har gått igenom 17 300 gånger alltså. Ja, och, och för att hon skulle hålla tyst om deras påstådda relation alltså. I, i, idag sa Xie si att han skulle ta Taiwan sa Trump då. Nu har han ju omringat ju Taiwan idag. Liksom. Mm. Mm. Och han kanske redan har tagit Taiwan, vem vet? Ja. Sa samtidigt sitter jag här i en frysbox av Donald Trump förra veckan utan några belägg för Xis uttalande. Ja, nu blev det ju så i alla fall då att han omringade det där och kunde ta det lätt som helst. Och, och, ja, bilden väcker uppmärksamhet kan inte uteslutas. På torsdagen publiceras bilderna när mot tar emot Putin. Då här, när Putin åker dit, presidentpalatset i centrala Peking. Men många noterar främst personerna som går bakom de två världsledarna som bär på varsin väska eller portfölj. Portföljerna i fråga liknar de amerikanska kärnvapenfotbollen eller den ryska motsvarigheten seget. Eh, vi kan verkligen inte utsluta tanken på att det kan vara en del av, av någon form av klumpig gest men det finns andra mer troliga förklaringar, säger Sky News militärexpert Michael Clark och antyder att det skulle kunna innehålla översättningsdokument. Ja, under Putins förra besök i Kina syntes väskan till också. Det finns vissa portföljer utan vilken, eller vilka ingen av Putins resor är kompletta, sa statliga nyhetsbyrån Rias korrespondent då alltså. Ja, och ja, tänk vad konstigt det tycks hänga ihop alltså. Det kan det varit så att den här, det här stuntet med Wolodarski, för det var ju jävligt konstigt alltså. Mm. Och jag förde världens väsen om det där. Det gjorde du. Det där var ju när jag kom in i matchen lite ja, grann det var det i full sving det Ja, och, och, och frösa boxen liksom. den fan liksom. Uh, Personalinterneringsstall liksom. Ja, uh, jag vet inte. Det var helt... Uh, det där var inte bra alltså. Jag tänkte, det måste ju nästan vara något annat. Va? Men sen... Ja, uh, yeah, jag vet inte. Han, han ser liksom ut som lite som Musse Pigg liksom. Sådär. Så man ju ändå tänka så att det, alla hästar kan inte vara hemma hela tiden. Även om, jag har någon bekant som hävdar att han är jättetrevlig, det vet inte jag så jag ska egentligen inte säga det. Det kan jag säkert vara mycket trevlig. Vän. Nej, men det kan, och, och det ska man väl ge honom också då i det här att det, det kan ju absolut vara så att han har varit på båten redan sedan dess. Så man kan ju också ja, Vad Men det var ju helt obegripligt att han blev chefredaktör överhuvudtaget. Ja. ja. det var väl ingen som väntade sig det. Mm. Vad det för Nej. Liksom. Ja, och, och, och liksom. och liksom Hur hur, hur kommer det sig att de två mest tongivande figurerna på Dagens Nyheter och Aftonbladet, Peter Wolodarski och ja, ska vi säga Anders Lindberg? Ja. Hur kommer det sig att de har liksom gjort töntfaktorn till en konstform? Bra mm. fråga. Ja. Man kan väl säga att människor med dålig själv självkänsla kommer ju tycka att det där är två trevliga killar. Alltså. Håller inte på och stökar med massa känslogrunder och värderingar. Nej. Stökar inte till det helt enkelt. Nej, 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 nej. Gör som man förväntar sig. Mm. Jag, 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 jag lämnar öppet för Peter Wolodarski i den meningen alltså. Jag, raskor, så är det definitivt. Mm. Och, och, och man kan väl säga så här. Om vi ska göra liksom, som en analogi på den här grejen då ska vi säga så här att. Vi har ju i alla fall lättare att göra det i det amerikanska sammanhanget när vi diskuterar, du och jag till exempel. Så har vi lättare att liksom, ja men fan i helvete det är klart att, ja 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 ja, jag var dumt sagt, så. Men det är inte samma sak som här hemma, det ska vi veta bäst. Vi måste ju veta bäst alltså, så. Det är ju så. Men det är klart att om de tar, vad då De tar John Bolton. Ja <laughs> men men <Nickelodeon> med, med block block ja inte visst vad. Ja. Och, och nu gör Nicke Haley någon bat konstig gig. comeback här. och, och batt gig liksom. Ja. So ja. liksom. Åh. Oh. Ja. Mamma. Det ligger fan mycket i, i det du säger angående klart. Ja. Faktiskt. Är det jo, någon men, som och... vill tänka sig medielandskapet? Jo, men, vi... landet som... Ja, men eller hur? Om de säger så här, att det spelar någon roll att vi ska, vi ska tro på vår egen säga så att Sverige utgör kärnan i den djupa staten genom telekominfrastruktur kontroll, kraftkontroll och ja, äh, äh, och så mm. vidare. Bankregleringar och hela skiten. Och... Ja, det mm, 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 mm. alltså, ja. där. Och, och man ska motverka det här i USA för det är den exekutiva handeln för alltihopa. Då. Och, och där gör man, väljer man då att ta tag i, i, i de här mediala grejerna då och, och liksom spela det här ytterst noga avpassat i med mått och steg i takt och så vidare med omgivningen eller omvärldsutvecklingen och så vidare. Men här som vi då enligt eget förmenande då anser då vara kärnan i den djupa staten. Här skiter man i. In. Här gör man ingenting åt det där. Man så. låter det gå bara. Men det kanske inte är så ändå alltså. Kanske inte nu när du säger det. Jag har liksom aldrig tänkt på det förut. Äh, ja, faktiskt alltså. Och sen kommer det ännu konstigare grejer alltså. Faktiskt. Eh, ja, man sa ju häromdagen då att USA säger att Ryssland sköt upp ett, ett rymdvapen. Alltså. Och, men ja, det här måste man tänka till lite. För USA säger att Ryssland sköt upp en satellit förra veckan som man tror kan angripa andra liknande ja, apparater. då. Ryssland skickade upp en satellit i låg omloppsbana om jorden som vi bedömer sannolikt mot rymdvapen, sa Pentagon talesman, brigadgeneral Pat Ryder på tisdagskvällen. Det var samma bana som en amerikansk regeringssatellit sa han och tillade att Washington skulle fortsätta att övervaka situationen och eh, måste vara redo att skydda sina intressen. Ryssland har inte kommenterat det här. då och Moskva och Washington är två globala rivaler har upprepade gånger drabbat samman om rymdvapenfrågan i FN under de senaste veckorna, när de båda har anklagat varandra för att försöka militarisera rymden. Tidigare på tisdagen hävdade ryska utrikesdepartementets talesman Maria Sakarova att USA försöker, eller försökte, förvandla rymden till en arena för militär konfrontation. Ett antal militärexperter har länge varnat för att rymden sannolikt kommer att bli nästa gräns för krigföring i en mer teknologiberoende värld. Alltså, Ryssland utvecklar oroande anti-satellitvapen. USA anklagade GPS-störningar som påverkar flygningar i Europa och så vidare. Och den här generalen Ryder då, han trodde att den ryska satelliten var förmodligen kapabel till att attackera andra satelliter i låg omloppsbana om jorden. Och jag, jag skulle säga så att den där är nog förmodligen eh, kapabel att göra en hel del annat också. Det är väl fördel om man har sådana här hypersoniska historier som går väldigt högt, sådana här glidarhistorier. Alltså. Det skulle väl kunna vara något att man har så att säga mm. mo, motverkan mot de här prylarna. Ja, med lasrar eller vad det är för någonting då. Mm. Mm. Visst. Men ja. Ja. Du, du, Absolut du, du, du. kan det vara så, liksom, jag, jag vet inte. Jag är jävla rolig på det här med vapensystem helt enkelt. Ja. Men vi, vi vet ju att det finns laser i ja ja ja, ja ja, ja, ja. ja är inte mm. nu. Dragon fire imorgon. Ja. Ja, och i alla fall eh, eh, men Ryssland har ju skjutit upp då grejer då och eh, så det är liksom heller ingenting att diskutera om hur det här, om det är så här eller inte egentligen. Och jag, jag tror att eh, vi ska nog liksom förvänta oss någonstans att eh, det kommer lite dramatiska effekter. Och, och då kan man väl säga så här om, om man ska se det ur Skådes, eller det dramaturgiska perspektivet eller ur det dramaturgiska perspektivet så får man kanske tänka sig en grej som kanske inte vore så farlig. Det vore ju att så att säga skicka upp en sån där som vi normalt sett inte kommer åt med de konventionella systemen. Och, och sen ta ner den här, för trots allt så är det ju också så här att när, när det gäller de här systemen, för det var ju veckan bara så, så ja Kom, jag tror att det senare också efter den här någonstans. Ja, det kommer nästa artikel alltså. Vi kan lugna oss där så går vi vidare och, och säger vi så här för att det här kom ju häromdagen då. Att, och då ska man kanske komma ihåg att först är saker hemliga och, och, och Sveriges storsatser och ska skjuta upp militära satelliter. Det, att det ligger inom samma... Så säger, ja, det ja. Någon ja, och, och det kommer ju så att säga hack i häl och Därför har jag lagt dem i den här ordningen då för ni ska liksom ja, vi ska få en idé om vad de håller på med. då. För det kan man ju säga så här, att man till exempel då i, när man ska skrämma den amerikanska befolkningen som alltid, precis som de svenskar har en idé om att krig det är någonting som har för långt borta. Mm. Det är ingenting som drabbar oss. Mm. Ja. Och då räcker det ju liksom inte bara med att man kan ja, få höra någonstans att det kan drabba oss. Man måste ju liksom bli ställd inför tanken i verkligheten då så att Ja, säga att det... ja, nu kan det gå illa. alltså. Mm. Jag nämnde något om det tidigare, det är om det där med egen upplevelse. Det är en jävla ja. bra mm, mm, mm. Och Nu är det ju massa satelliter där uppe. alltså. Då pratar man om vilka effekter det skulle få om de här blev nedskjutna. Man får nog tänka sig så här. Det handlar ju om folkbildning det handlar om opinionen. Det handlar om att människor faktiskt måste bli rädda. Blir de inte rädda, osäkra utsatta för lidande så lär de inte bli en millimeter mer visa. heller. De lär inte ändra några beteenden. Utan Nej, det. det lär de inte göra. Tyvärr. Det är helt säkert. Mm. Ja. Och... Sen får man väl hoppas att det, det, det blir så lite lidande som det jag behövs. Det hoppas alltså. man verkligen men det är som det är bara. Ja. ja det är och sen hur man än vänder och vrider på det, så är mm. lidande och enskilt. Ja, så är det också. Ja. Så är det också. Mm. Och eh, jag vet inte liksom men från amerikansk sida så är man väl rätt förvissad om att de kommer då få en påskjutning då från det som skulle vara då från Nordkorea då. Men det... Ja hur det nu blir med det alltså, vem det är som skickar det är det på det precis Vad optiken säger och vad det är egentligen, det behöver liksom inte vara samma sak i de här sammanhangen eller falska flaggor och grejer. Det, det, det är liksom det som är själva... Däremot det. så ska du leda till samma sak. Nej, det ska inte leda till samma sak. Den falska flaggor som är... men här kan man låta genomföras för att avslöja dem sen så att säga. Men... Menar, det, ska, fast... det ska leda till samma sak, till avslöjanden. Ja, ja, så kan man ju säga. Men normalt sett så är falska flaggor till för att skuldbelägga som, som, som inte har med saken att göra. Mm. Huruvida Ericsson har köpts billigt eller inte med riskpremier och sådana grejer jag vet inte vad jag ska säga egentligen. Man kan väl säga så här. Det är nog bra om de konsoliderar där innan det styckas upp. Alltså det är kanske är en tanke så. Alltså. Mm. Mm. Och att och de sen. Är det något, sen att, är det de, naturligtvis... att de betalar för, för att köpa in sina egna aktier då, då. Mm. Och, och sen, och sen blir, är... de, blir de av med hela bolaget så är det ju liksom så. Mm. Mm. Och på vägen dit så ska du exponeras också alltså. Ja. Så därför får vi sådana här anmärkningsvärda saker. Ja precis. Då. Och, och Filmen visar Tyskland som dystopi utan invandrare och väcker debatt. Ja Jag vet inte. Vad ska vi säga? Du så var du väl? Ja vad ja. snällt, tack. Jag är på gott humör Och. och... Hur är det där med köttbullar? Är det en svensk uppfinning? Eh, nej. nej. det är det inte, nej. Jag tror inte Sverige var först i hela världen att komma på att ta köttfärs och rulla i små bollar och steka. Nej, jag tror. Nej, det tror jag inte heller. Men jag vet inte. vad som var först. Ja, Falukorv kanske kommer från Falun. Det kan jag ge dem. En. Kolukorv, korv, kan jag tänka mig kor, i Men korv överlag är vad det är. Nej det är mest svenska vi liksom hårdingen som är exklusivt mm. för det här landdelar Surström. Ja det, det kan man väl säga. Mm. Mm. Ja död hund i väska hittade i Malmö chippet utskuret. Jag kände jag nu går det jävligt trögt med nyheterna alltså. Ja. Mm. Det var... mm. Nu får jag se om det blir något mer av Ja. Mm. Och Tacke Karlsson, han är inne på Sagan om ringen. Ja, men det där det i det gjort med honom faktiskt. Ja. Men spelar roll liksom. Den är ju lite sevärd. Ja, mm. kan man säga. Det kan man göra. Mm. Och, och den här uh, Soros-finansierade... Var han domare där? Åklagare? Nej, han är åklagare, va? Ja. Men han hade ju cigarr cigarrbutik och barnpizza, höll jag säga. Men det var ju allt möjligt som låg och så. Det, massa... det luktade ju pedd och tjosan lång väg. Alltså. Okay, jag, vet, jag har faktiskt inte läst något om det Nej. mer än att, mm. bara att de här... Jag har ja. med det. Men det förvånar mig inte alls. Det är, igen, det är exponeringstider. Mm. Och det, är ja, ja. Och det är... ja, absolut. Alltså. Och han är ju tydligen Soros-finansierad, så det är ju som det är. Mm. Här kommer det franska slagskeppet Richelieu. Skvalpande. Det, det, Richelieu, det snabbaste som det. slagskeppet som någonsin har byggts, alltså. Ja det gick fort. Ja, fan, det, över 30 knop. Ja, blygsamma 179 000 hästar. Då, fan vad. Ja. Mm. 175 000 mm. Ja. Över 30 knop, det är ganska fort för en båt och inte minst en sån stor mm. <laughs> Stor och tung. Ja. <laughs> vad tycker du är anmärkningsvärt med den där då? Nej, inget, inget särskilt så där, Jag kan för lite om dem för att... Mm. Ja, men du behöver inte kunna så mycket om båten kanske. Man kan säga så här de de uppgraderarna och i New York också. Är inte det konstigt? Att man tar... ah, ja, du var inne på den boken. Mm -hmm. ja. mm. mm. det, det var ju konstigt. Nej, var det de gjorde det? jag var väl efter världskriget då. Det måste ha varit efter världskriget. Ja, det är mm. Ja, Det är väl den ena grejen. Och sen är det ju vad har man valt då den här... Den franska Richelieu. Richelieu, vem var det? Det var en kardinal vet du. Mm det var det. Ja, då är vi nere vid han franska då? revolutionen. Han Aha. såg moderna och, ja, men, om, och han var om, om någon speciell... Om Oxenstierna ja. Ja, en tidigare Richelieu i alla fall. Var... Visste vem Oxenstierna var. var det han som ville ha någon mm. som mm. rorsman. Ja, om man skulle ha ett fartyg så var det. Så... Mm. Mm. Så var det. Ja. Undrar om man tänkte på det, den här som gjorde den här delningen? Ja, det var nog AI, så jag vet inte om den tänkte på det sättet. <här> Men fan det är för gott och gör det i alla fall. Ja, ja. Och, och man ska nog tänka väldigt noga nu på vad som faktiskt skrivs nu. För jag vet inte, det kommer gå ut för mig både folk och köttbullar. Och, och, ja. och domaren är mutad, ja. Mm. Det var ju en konstig grej. Oh, ja. En Atlas copco va? Ja. Domaren frikände. Åklagaren Investmentbank... som inte var helt nöjd. va? Mm. Ja, det var det. va? Ja. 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 Investmentbanken Lassards Sverigechef eh, Gustaf Slättengren åtalades för mutbrott då banken köpte läkta uppgifter uppgift för 1,3 miljoner kronor i samband med Atlas Copcos förvärv av tyska Labelt. Men det var inte mutbrott enligt Stockholms tingsrätt och Gustaf Slättengren frikändes på onsdagen. Det beskedet tog in, togs inte emot väl av åklagaren Leif Görtz som lett utredningen. Mm. Domaren har uppenbarligen gått på en tvåfotsdribbling och är uppe på läktaren och köper korv, säger han till Dagens Industri. Detta, ja, uttal Detta uttalande pekar mot att han tänker överklaga domen. ja. Men det... det tror jag. Jo, det tror jag. Det är ju helt fantastiskt att de skriver så. Ja, och så ja, tar och vi, vi, vi går och med. Det, det här Lazards, liksom. Mm. inte det franskt? Det vet inte jag, men det är det säkert. Som säger. Ja, jag tror i alla fall det var inblandat i någon eh, konkurs. Men liksom. Nej, It's inte nej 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 det. Är inte det alltså. Jag tror att det var inblandat i någon konkurs där på, på 30-talet, 1932 i mars. Där, ungefär. Mm. Ja. Se det, ja. Det är så gammalt, det här. Uh. Mm. Och du, du Pont var inblandad det, länge, länge. länge, Ja, ja. Är det den tiden, då är det Du Pont. Mm. Och det, mm. det, det är säkert lite Bazz på baj. Det står väl här va? Atlas Copco? Mm. Men vilka är det som har det, då? Ja det är ju de, jag kommer inte ihåg vad de heter nu men de är svenskar i alla fall. Ja men de, kände, de har väl kontakt med DuPont och Lazardo? Det hade de ja. i alla fall i, vid den här tiden, 30-talet där. De har nog ja. inte släppt den helt och hållet där. Och om de har gjort det så det är det inte frivilligt. Ja, så kan man kanske säga. Men han mm. Görtz där, han, var, jag vet inte, han har bara varit i frejdi förr de åren, kommer jag ihåg i alla fall någon gång. Mm, igen, inget igen. Mm. Men om du säger det så är det säkert så. Det men nu säger jag i alla fall den här Görtzio då att han ja, har uppenbarligen gått på en tvåfotsdribbling och är uppe. Ja. han är inte bara bortribblad, han är. Ja, han är mutad rent utav alltså. Mm. Mm. Det är väl så. Ja. Han är uppe på läktaren och köper kor och tittar bort kanske med flit. Ja. man väljer om man ska ha ketchup eller senap. Ja. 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 Men tänk om det är så här att lagmannen eller rådmannen i fråga då kanske har blivit utsatt för. Ja, vad ska vi säga? Påtryckningar? Tvångsmedel kanske man kan säga. Och, och, ja, Påtryckningar kan, jag, tycker jag låter bättre. Jag tycker att avlyssning är, är nog bra nu. Alltså. Jag, tror att han är, jag tror att det här är fixat alltså, på det sättet. Jag tror att det, det fick gå som det skulle. Och så har man ju dessutom en bild på den här korven också. Ja, domaren är och köper korv. Ja, en kokt med bröd. <laughs> va, va, liksom... Med ketchup och senap som sagt var. Ja. Men det är ingen rostad lök. <laughs> ja, jag vet inte. Man får tänka lite grann i de här sammanhangen. Och, och ja, korvjuan är ju liksom... är <laughs> Ja. Och, och, och... korvjuan är politiker i Falukorv igen. Ja. Mm. Och busch tycker att här är det kilometervis med falukorv. Ja, ja, ja och Skyttedal och Jane oh. ska man inte... eller Jane uh, ska man oh. inte... Ja, oh. oh. oh, yeah. ja. Korvmänniskor. Mm. Och ingen, för jag gillar korv alltså. Det är oh. inte all Nej. Nah. Det finns korv då tycker jag det är gott. Ja, oh. oh, den här Övningen runt omringat Taiwan är ju genomförd och ja som sagt. Mm. Det blev omringat. Jag vet inte om de har slutat omringa dem ännu eller fortsätter omringa dem. Och, och Brittiska Men... kungahuset ställer in flera evenemang i anledning av det här valet. valet. Mm. Mm. Det är väl inte så att de vet att det ska hända någonting? Nej tror jag inte. Inte nej. Tror jag inte. nej. Nej, jag, jag vet inte heller. Nej, det gör inte jag heller. Ja. ja, det verkar ju väldigt spännande allting det här. Mm. Jo då. Ja, då. Mm. ja, jag vet inte. Putin har siktet inställt på Gotland. Kommer öde in på ÖB, heter han. Inte ÖD. Oh. Äh, äh. Jag tyckte han säkert var roligt att säga. Ja. Faktiskt. Mm. Men det är ju så att säger att Putin har siktet inställt på Gotland. Billström efter utspelet. Finland har vårt stöd. i den här gränsen. De ja, har flyttat ja, bojar ja. där, där borta. Ja. Och sen har vi också att Putin skramlar ju med kärnvapen. Naturligtvis. Ja jo visst. De kör ju sin övning med strategiska kärnvapen. Mm. Håller de är på med. Och varför ja. skulle de in? När NATO, var, varför är det okej okay för Nato att köra övning på övning expandera österut och ha men Ryssland ska bara hålla käft och inte göra någonting? Mm, mm. Vad är det för jävla idioti? Ja, ja det kan man fråga sig. Alltså, när jag ser det och när jag förstår det, alltså jag. så jag måste jag säga att jag är oerhört imponerad av Ryssland och deras ledning och deras återhållsamhet. Ja, men det är så att inte de har njokat ja. hela världen ja, nu, men, fan. Det är ju otroligt det här med liksom Nivån på svenska politiker alltså. Det är ingen nivå överhuvudtaget, det är något annat. Nej, men alltså, men, det men, inte ens upp i nivå. Nej, nej, men jag tänkte så här. Göran, trövlig, jag tänkte, är det Göran Hägglund där i, på Almedalen. Alltså, idag vet jag Helst inte jag jag hade haft tålamod. Jag bara tagit nackskinnet på honom. En dragit tillbaka honom och sagt att stå kvar här nu, lyssna på vad jag säger för någonting. Jag det bara körde ja. snabbt med hans liksom så han låg ner. Ja, det, hade hade det hade inte tittarna tyckt så smart gjort. Men nu, ändå då. Ja, inte jag heller tyckt var smart gjort men jag har haft full förståelse. Men ja. jag hade fortfarande tyckte det var fel. Ja. Det hade jag. Men har full förståelse. Ja. Och ryska ambassaden uttalar sig då i anledning av ja. 32 församlingen av Rådet för utrikes och försvarspolitik den 18 mars 24. Det är ju en, ja, sex dagar sedan sådär. Så, ja. så det är väl egentligen inte så mycket att säga, det har vi sagt så att säga, rätt så många gånger. Alltså, han ser glad och utvilad ut i alla fall. Han ser fräsch ut. precis. Mm. Och med tanke på hur dåligt kriget går där Ukraina för dem så är det ju förvånande. Mm. <laughs> ja men så va. Mm. Ja. Och med det så tror jag vi är faktiskt är runt. Vi? Ja. Vi, vi, gick, vi, liksom... Gick idag. Ja. vi är liksom... Vi då. Ja. nästan tror det är fredag. Ja, faktiskt kan man tro det. Men för, förutom att det är jävligt varmt nu så kan man väl säga så här. Vi går ju mot den tid det kommer att komma skärven. Så De måste få den effekt de ska ha. Alltså. Det går inte på något ja, alltså. annat vis. Det här det, det här går ut på folkbildning. Det är allt det Det här handlar om. Alltså. Det är ingen mm. folkbildning att tala om som det är Och folk inte befinner sig i en situation där de är mottagliga för informationen. Det går inte. Så är det. Det, det hade aldrig fungerat att... Liksom göra det här genidraget med Gitmo liksom. Och, och... De är dödade redan. Jaha. Ja <laughs> ah, nej. Så är, det. Mm. Så är det. Jag menar om det, st om det största problemet egentligen med, med mänskligheten är att vi, vi ljuger för oss själva och för varandra. Ja. Då äh, behövs det kanske lite skarvent för vi ska bli lite mer uppriktiga och få mm. lite ordning på våra prioriteringen i livet. Ja Men det är det som kanske är mest beklagligare i det här, är ju trots allt det här att många människor är nog rätt mycket inne på att de vill ha det som förut. Liksom, så de kan inte förstå ja, att det ja. är ingenting som ska bli som förut. Det var ju så bra. Jag hade så bra, du hade det så bra, med resten av världen om blödde och mm. brann. Mm. För att du skulle kunna ha det bra. Mm. Och då kan du inte ha det bra i längden. Än de andra och, det det går. Och, och, och eftersom du inte har klarat av att förstå dig själv hittills så är det dags att du får... Så får du lite hjälp på tråden. Ja, du får tillräckligt med input för, inputs alltså för att få möjligheten att göra en självbetsrevision i det fallet. Absolut alltså. Det kommer mm. att brytas i, i alla våra känsloskapande värderingsgrunder. Ja. För det måste till. Mm. Men det, det är ju bara konstigt, vad är det som har fört oss hit? Jo men det är våra beteenden. Ja. ja. Men då kanske de behöver ändras. Alltså. Mm. Ja. Och om folket inte gör det frivilligt utan hjälp kan vi säga då. Nej men då får man ju ge dem hjälp. Mm. För om man inte gör det så gör man dem en jävla björntjänst och björntjänster mm. det vill ingen ha. Nej. Så är det också. Ja, det är mycket speciellt det här nu alltså. Och det lär ju bli en sommar att minnas. Ja. Mm. Och höst med för den delen men vi kan ju ta sommaren först då. Vi tar det i delar. Ja, ja men sen är det september, oktober och sen är det november. Alltså det, det är det. Det är, två, det är åtta veckor alltså. Mm. Efter augusti. Mm. Det är, vi, alltså vi, det vi snackar liksom inte oceanen med tid. Nej nej det är mindre än ett halvår kvar. Det är mindre än sex månader kvar till den amerikanska. Mm presidentvalet. Så. Ja. Och det var och då åt, då, en dryg månad kvar till midsommar. Och, och fram tills ja. och, och det är ju sånt som kanske i, i de här sammanhangen, det blir det ju oavsett vad som händer på jorden. Men, men man kan säga så här, rent själsligt sett så finns det ju eh, rätt så goda möjligheter att det, eh, ja, det kommer bli ett djävulskt mörker för många. Så är det. Mm. Det är helt jävla garanterat faktiskt. Det mm. kommer det att bli. Mm. Många kommer inte ens att mäkta med och ta sig igenom det. Nej, så är det ju. Man kommer att välja en annan väg ur det. Ja. Och det är så. tragiskt, tycker jag. Ja. Just. Men, ja. Det som jag sa innan, hur du än vänder och vrider på det, lidande är och förblir enskilt och ja. har man bäddat så får man lycka. Ja, det är bara är ju så. Ja. Mm. Och det här med centralbanker och monetärmekaniken och mm. det är många som har en del att hämta i kapp där alltså. Det kan man lugnt säga. Då. Ja. Det kan man lugnt säga. Och, och om man i det här läget vi står inför vad vi gör nu då. Mm. Eh, låt säga att det blir stora scarments och, och liksom det är hot om världskrig och, och det är vad vi, eller som, vad som mm. är rent optiskt kommer bedöma som skarpa insatser i rörelse alltså. Mm. Ja. Om man då är som folkvald i de här sammanhangen och överhuvudtaget inte adresserat orsaken till varför det ser ut som det gör. Mm. Vi kommer ju liksom få en monumental dumhetsförklaring på rätt så stora delar av etablissemanget. Välförtjänt sådan ja, mm. så alltså det Mm. Det är precis vad vi ska ha för det är vad som behövs tydligen. Mm. För det är ju som det är. De är ju så jävla... Mm. De adresserar ingenting av vikt faktiskt. Nej, det är ju så. Nej. Jag har aldrig gjort. Frågan är om någon de någonsin kommer att göra det. Är det någon större idé egentligen? Så här ser inte spelet, nej. Det vet du fan. Nej. det fan. Nej det får nog gå den utstakade vägen det får gå med små och vi ska vara glada för det. Mm. Ska vi vara. Faktiskt. Ja, men, hur du än alltså, ja vän vän, Det ser bättre ut än det någonsin har det är Absolut! Även om hade då, hade så du frågat allt... mig, mig för tio år sedan liksom när det, jag bara, det här ser fan helt hopplöst ut. Det ser inte alls hopplöst ut. nej, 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 nej. nej. Även om det nu tydligen faller ifrån en del alternativ kanaler men det får vi väl anta är hänförligt till att de kanske inte har haft riktigt i uppsåt de har förspeglat omgivningen att de har alltså. Så kan det nog vara faktiskt. Mm. Det är ju antingen det eller så är de helt enkelt intellektuellt oförmågna att förstå. förstå. Ja. Det, det är ju de två sakerna. Det... Antingen ljög de och seg seglade under mm. falsk flagg eller så var de inte bättre än så. Antingen håller man sträck hela vägen ut alltså. Man, mm. man, ja. Och, och, alltså, och då, hand, då, hand, då, hand, då handlar det ju om liksom, vem var, och vad var först på bollen och alltså, vad har hållit rakt igenom hela vägen. Ja men dels det men sen Ett annat sätt att också hålla sträckt på det, det är ju vara förmögen till att ändra sig när du får ny information. Som inte Jo, men... Så kan man ju säga. Mm. Men man kanske inte ska panta in så att man behöver nej, svänga. Så man får ju, alltså det, är ju det är bra om man inte gör det. det Men har det... man gjort det så får man erkänna. Ja. Ja, man alltså man, det man får känner. säga att John Bolton är en jävla idiot. Alltså. Sen får man mm. konstatera att han kom med collegeblocket och hemliga siffrorna utåt så att alla ska se dem, då får man ju erkänna. då liksom att han kanske Nej, får... det var jag som var idiot. Han lurar mig. <laughs> ja. Det är bara suga i sig Ja och samtidigt i det läget ska man vara jävligt glad för det visar ju också på att det här är ju mycket bättre än vad jag trodde. Det var. Ja, ja men visst så. Mm. Ja, det är ju så det blir va. Därför är det inte svårt att suga mm. och, in och samtidigt i det här skedet då, då, då måste man ju ha ett antal skådespelare som håller igång det här. Alltså. Ah, för att folkbildningen ska fortgå, det går inte annars. Nej. Så och, och så, så, och jag menar och... de, de som är äkta, de så, så, som inte så ja, med de tappar ju sugen, de kan inte fortsätta. Nej men det, måste, precis, de måste, de måste ju ha nya som håller igång ja. det här alltså framåt. Håller masken. Liksom. Ja det, det är liksom mm. själva prydeln och det, det måste man förstå alltså. Och, och när man bedömer att man har tillräcklig resonans i befolkningen eller om man ska säga då. Mm. Då kommer man ju kunna bryta ner det här och, och, och som liksom, stängade, men det går ju liksom inte det att första dagen då plocka bort de här och, de, och låsa dem på och, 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 nej, och... Nej, det är som att försöka berätta för folk om kryger och tro att alla ska fatta allting. Det är lite samma ja. fick du. Ja, ja jag, jag ska inte ja. säga någonting. När jag började med detta så trodde jag att det räckte att tala om för mm. folk vad pengar var, att det är skuldmättat. Alltså, skulle alla liksom, vad fan, så kan mm. vi ta det. Det var inte så heller. Nej. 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 Så det. Men det är så. Ja, ja, det gör det absolut. Ja, kära vänner, med det så tack för ytterligare en vecka. Och, eh, ska vi slå vad om att den här veckan inte kommer ja, vara lika händelserik som nästa vecka kommer bli? Så är det faktiskt, det kommer att hända mer. Mm. Redan nu i helgen, jag förmodar, det när nere i Kina och Taiwan, det vi ja, ja, ja. Vi kommer nog få fortsatt höra mer om eh, korv-Johans tjafsande med ja. impan, trolletjofräserna. Ja. He hela det där trollerifabriks det, det ska väl leda fram till att folk ska förstå till slut att de är ju troll allihop, de är likadana allihop. Ja. De är helt överens om vilka fundamentala saker som inte ska adresseras. Ja, mm. det är de rörande överens om allihopa. Så är det faktiskt. Och, och sen får man ju tro gott om människor så där och, och tror att de har ändrat sig. Det får man göra, men så får man konstatera att har mm. de inte gjort. det får man göra om igen. Mm. Man ska också tro det man ser med sina ögon. Så är det. Mm. Mm. Faktiskt. Med det i åtanke att det kan mm. <laughs> ofta kan teater. Med tanke på att det aldrig varit något annat dessutom. Äh, precis. Politik är bara till för att dölja vissa saker som är mer grundläggande. Ja. Aldrig gör det oacceptabelt, acceptabelt. Ah, ja, visst. Alltså, politikers uppgift är att upprätthålla ett förtroende mm. för ett system som på mekanisk grund gör allt färre, allt rikare och att allt fler blir allt fattigare. De ska mm. alltså över tid förklara för alla varför de får det sämre och sämre men ändå ska härda ut för det kommer att bli bättre längre mm. fram. Ja. Det kommer att bli bättre längre mm. fram faktiskt nu. nu det, det kommer på det, men inte med sättet. politikens hjälp på det Nej, sättet. Inte på det sättet, inte på det gamla sättet, Nej. men på det nya sättet kommer det att bli det. Så är det. Ja, med det, kära vänner, en fantastisk trevlig helg tillönska vi er så hörs vi senast på måndag. Trevlig helg! Adjö!